som det kallar här längdskidor. Jag kallar det utförsåkningsskidor. Det kommer gå jävligt fort. Vi ska se vad jag gör saken. Tempstation 840 meter över havet. Kanske inte något vidare högt, men what the fuck. Backen är bra. Ska vi se. Kolla så att det är fritt bara. Man kan glida fram i med farten. Ska vi kolla. Det verkar de åka. Jag vill inte åka in i dem. Jag menar, gamlingar som de är, de får åka före. Då ska vi se vad kan jag ta för något. Så se. Ja, vi kör då. Jag vet inte om jag ska filma framåt eller bakåt. Filma så som jag ser då. Mina skidor. Kör vi. Nej, jag filmar mig. Redo? Fy fan, då kör vi. Ja. Inte mycket åt saken. Då kör vi. Då kör vi. Fy fan, nu ska vi vända. Ja, det kändes bra. Fy fan. Så ska det vara när man åker utför, längdför, bakför. Det är bra jobbat.